once or twice, dug my way out, light and fire. Bad decisions, that's alright. Welcome to my silly life. Mistreated, misplaced, misunderstood, miss no way it's all good. It didn't slow me down. Mistaken, always second guessing, underestimated. Look, I'm still around. And pretty, pretty, please, if you ever, ever feel like you're nothing, you're fucking perfect to me. And you're so mean when you talk about yourself. You are wrong, and change the voices in your head. Make them like you instead. And pretty, pretty, please, don't you ever, ever feel like you're less than. You're fucking perfect. And pretty, pretty, please, if you ever, ever feel like you're nothing, you're fucking perfect to me. Miriam med Fucking Perfect. Varsågod, Alexander. Här, mina damer och herrar, har vi tjejen som reser sig när hon går ner för räkning. Bara reser rakt upp, och fram kommer Miriam. Välkommen tillbaka in i leken Idol. Du är min diva. Vet du vad grejen är? Jag har funderat hela veckan på leksar och gnakt och försöker sova. Varför berörs inte folket i stugan av Miriam på det sätt som jag blir berörd? Och så tänkte jag så här, det är för mycket maskin, det är för mycket showartist, det är för mycket syster duktig som kommer ut där och kör. Ikväll visar du din ena sida, sensitiviteten. Och du har charmen också. Och tar du fram charmen och sensitiviteten, då är du en riktig artist. Och då ska du vara med i den här tävlingen hela vägen ut. Tack så mycket. Att du ska vara hålla dig kvar i tävlingen, det har jag tyckt hela tiden. Nu någon bakom här, så på Miriam. Du har verkligen ett jättestarkt vapen att kunna beröra med din röst, jag tyckte från början. Sen typ blev jag extremt berörd utav den här videon innan, faktiskt. Och ja, fantastiskt. Jag vet inte vad jag ska säga. Tack. Skitbra. Det var så skönt att få se dig i en ballad. Och jag tror alla där hemma i sofforna blev väldigt berörda, både ditt inslag och din sång. Det var lite svajigt, men en helhet var det magiskt. Och du lyckades verkligen nå ut till alla tittare där ute, tror jag. Och vilken styling! Ja, vad det får jag hålla med Alexander om. Lite ananas där. Tack så mycket.